Hej! Jag har ju fått otroligt många frågor från er som tittar om olika saker. Först och främst vill jag säga att det är så roligt att många som tittar på mina klipp uppskattar det jag gör och att ni också önskar rätter som jag ska laga. Men det kommer ju även många andra frågor och nu tänkte jag beta av några av dem. Det är svårt att hinna med. Och den första frågan som har dykt upp är: vilken är din favoriträtt? Och det har jag sagt i mitt första YouTube-klipp som jag släppte. Det var nämligen en pasta med köttfärssås, pappardelle med bolognese. Och det är min absoluta favoriträtt. Det finns nog ingen mer, jo, en person i världen som har ätit mer köttfärssås än jag. Och det är min storebror. För när vi var hos min mormor på somrarna, Juniskär utanför Sundsvall, så åt vi köttfärssås minst en gång om dagen. Nu äter jag inte lika ofta, men väldigt regelbundet. Och det är en rätt som har allting. Den pastan är bra kokt, mycket grönsaker i köttfärssåsen. Ja, det är en rätt som jag aldrig tröttnar på. Sen är det många som har frågat vilken panna, kastrull, gryta jag använder när jag bland annat har gjort korvstroganoff, kycklingcurry och så vidare. Och det är den här pannan. Det är en Scanpan och det finns ju länkar under klippen där man kan komma då direkt och köpa de här grejerna om man vill. Det här är ju en otroligt bra panna tycker jag. Dels för att den är väldigt stor, djup. Och det som är skönt tycker jag när man lagar mat är att även om man inte lagar så mycket mat så är det skönt att ha ytan att kunna röra runt utan att det skvätter över och blir kladdigt i hela köket. Så att den här passar bra att koka en gryta för 10-12 personer, alternativt bara en liten enkel pastarätt för 2-3 personer som man ändå kan blanda ordentligt i. Man kan ju till och med steka i den här och bra fritera i också. Knivar är det många av er som frågar om också. Vilka knivar ska man ha? Hur många olika behöver man? Vissa är ju knivnördar och köper ju knivar för hur mycket pengar som helst och har 30-40 stycken. Det behöver man inte. Jag har ju ganska många knivar jag själv. Men jag tycker att man i alla fall behöver tre knivar. Och märke kan man ju välja efter smak, tycke och pris. Det här är en Jaxell Zen-kniv. Det finns också länk under vilka knivar jag använder mig. Men det här är ju som vi säger då på restaurangspråk, en kockkniv, det vill säga att det är en väldigt stabil kniv som funkar till det mesta egentligen. En allroundkniv som är bra att skära grönsaker, skära kött, olika typer av saker som är bra och stabil. Sen är det bra att ha, tycker jag, en lite smalare, tunnare kniv som är lite flexibel om man till exempel ska filea fisk eller göra lite mer finlir med kniven. Och då är det skönt att den är flexibel så att kniven hänger med i de små fina rörelserna man gör. Och slutligen en bra brödkniv, en tandad kniv som är bra att skära bröd och kanske saker som är lite hårdare och tuffare att komma igenom. Så det är väl egentligen de tre knivarna som jag rekommenderar att man ska införskaffa sig. Och en stor skärbräda. Fördelen med en stor skärbräda är att man kan skära saker och det finns fortfarande plats på brädan. Det känns mycket proffsigare, mycket enklare att laga mat och jobba med det hemma. Sen är det många som har frågat: vad menar du med neutral olja? För jag skriver ofta det i recepten under. Och då menar jag, här har vi den, får tvungen att kolla. En neutral olja, det vill säga en olja som inte smakar så mycket. I det här fallet så är det rapsolja, matolja, solrosolja, druvkärneolja. En ganska smaklös olja, men som ändå tål hög värme att laga mat i. Sen tillsätter jag ofta en bit smör för att jag vill ha smörsmaken. Ibland så använder jag mig av olivolja, ganska ofta, men det använder jag för att jag vill ha smaken av olivolja i den rätten eller det jag tillagar. Så att det är väl bra att tänka på, men när jag menar neutral olja så är det oftast den här, en rapsolja. Många som frågar också: vad är det för pepparkvarn du använder och varför är den så stor? Ja, jag vet inte, jag tycker inte att den är jättestor egentligen, men det är skönt att ha någonting rejält och som är en riktigt, riktigt bra pepparkvarn. Det här är en Sassenhaus. Och det finns länk under klippet här. Och jag tycker att det är värt att införskaffa en riktigt bra pepparkvarn som håller, som har ett bra kvarn, ska man säga, verk i sig. Nu tänkte jag uppmana tittare att önska rätter. Vad vill ni att jag ska laga? Nu är vi i början av 2021 och jag är precis igång med att planera kommande klipp, vad jag ska laga. Så att jag hade ju mer än gärna sett att ni skrev i kommentarsfältet här under vilka rätter ni vill att jag ska laga. Jag kommer inte att laga bagoeses med Café de Paris-sås. Det är många som kommenterar det. Men det är redan gjort och det går inte att göra på något annat sätt än det ni har sett tidigare. Stort tack!
Vi ses framöver och önskar rätter. Ha det bra.